är det du har testat nu? Det här är en skida från Rossignol. Den heter Hero Elite LT TI. Nu kommer en superhelikopter här, men vi kanske hörs ändå. LT står för Long Turn, TI Titanal. Det här är en skida som är liksom uppföljaren efter Forsa. Forsa-serien finns kvar och är Forsa. Men den här är då lite mer avancerad. Så snäppet under race. Det är 18 meters radie. Jag provar en skida som är 177 cm lång. Den är 71 i midjan. Kanske att jag skulle kunna provat den lite längre, med att det var den här längden de hade. Ligger otroligt bra på kant. Jag provade att bränna på i Hovdebacken och den har otrolig kontakt med marken. Så att det går att stå på med den och den sviker inte. Det är inte så att jag känner att jag tappar den. Däremot det den faller på är att jag tycker inte att den är tillräckligt styr så att jag får det här som jag alltid pratar om, att jag vill ha ett flex tillbaks ut i sväng så att jag kan skicka in skidor i nästa sväng. Det saknar jag. Ja, men tack. Vad skulle du ge den för betyg då? Det är en otroligt rolig skida, kompetent, passar mig som åkare, så att den här får faktiskt en 4. Ja, men snyggt. Tusen tack. Okej, Selina, vad är det du har testat för något? Nu har jag kört på Rossignol Hero Elite LT. Ett par 177 cm långa med 18 i radier. Okej, ganska lång radie då. Vad tyckte du? För en former racer så var det kanon. Det kändes som hemma. Ja, vad härligt. Så du tyckte den hade liknande egenskaper som en raceskida då? Ja, verkligen. Lite tyngre, väldigt stabil, längre svängar. Det kändes som så nära ett par raceskidor man kan komma. Härligt. Vad ger du den för betyg då? 4,5 av 5. Tack så mycket. Okej, Petriga, vad är det för skidor du har testat? Jag har testat ett par Ross Hero Elite TI tror jag de heter. LT TI. Vad tyckte du om dem? Men jag är ju gammal raceåkare och jag skulle säga att det här är liksom så nära ett par gamla raceskidor som jag har kommit med ett par pistskidor. Och vad tycker du om det då? Jag tycker att det är positivt. Jag tycker att det är roligt liksom. Absolut. Sen är de ju gjorda för en bra dag i pisten liksom, och åka på. Idag är det lite mjukt och lite stökigt och uppkört i botten. Och då är det kanske inte idealiskt. Men där uppe så är det lite mer finare förhållanden och där är det ju underbart. Så vad är det för betyg? Så de här får en 4 av mig. Ja. Toppen, tack. Står jag här med Cornelia och du har kört ett par Rossignol Hero Elite LT TI, och LT står alltså för Long Turn. Den här skidan har radie 18 och de ser ju riktigt snabba ut. Ja. Hur var de att åka på? De var väldigt snabba också. En rolig skida men en väldigt svår skida. Jag tror att den här passar mer en person som har kanske mer racingbakgrund eller mer avancerad alpinåkning. Jag är som sagt mer en friåkare i grunden, så den är lite klurig. Long turn som sagt, den gillar lite större svängar, och jag i pisten vill gärna ha lite kortare kvicka svängar. Men annars en väldigt rolig skida, men ja, den är liksom lite styvare under foten och jag tycker då för mig att den blir lite svår att få upp på kant. Jag förstår. Provade du att bränna på och testa den i hög fart, och i så fall hur fungerade den till det? Men jag försökte. Nu har vi fortfarande lite klurigt väder ute. Det är lite isigt på toppen och sen så blir det liksom puderpucklar längre ner. Så nu försökte jag samla lite mer fart högst upp för att verkligen få ta den på nästan isen. Och där tyckte jag faktiskt att jag fick till det bättre än lite längre ner i backen. Så att så absolut, alltså den funkar för mig också som ändå inte är så avancerad alpinåkare. Men jag tror att en som har en lite mer racerbakgrund kommer stortrivas på den här. Och vad får den för betyg? Den får en 3,5. Okay. Tack så mycket. Tack. Ja, men här har vi Johan Stjärna på Rossignol med den här skidan Hero Elite LT TI. Berätta lite om den bokstavskombinationen. Ja, utan bokstavskombination förhoppningsvis. Så det här är ju Rossignols uppgraderade storslalomskida.
men inte för tävlingar. Den liknar ju den vi ser på tv på helgerna i världscupen. Men det är egentligen en supertraditionell toppskida för pistbruk. Och speciellt då de som tycker om att åka fort. Och det finns väl någon svensk namn med affärsracing. Så det är top of the line i prestanda för pistskidor. Så kan vi säga, traditionella. Så det är ju smala storslalomskidor, men med lite folkliga radier då, kring 17, 18, 19, 20 meter. Så då behöver man ju ha lite fart. Men i skidkonstruktion, det som skiljer Hero från till exempel våra andra pistskidor, Forza eller Nova, det är att här har man lite tyngre träslag. Man har bok istället för poppel och det ger lite mer tyngd när man åker då i backen. Och även då dubbla lager metall, sån här titanalskikt som går hela vägen. Och sen har Rossignol då från tävlingsverksamheten någonting som heter LCT. Lite konstigt, men det står för Line Control Technology och det är att man har i den längsriktade laminerade träkärnan som nästan alla skidor har, så har man stående metall, alltså metall på högkant också. Så man har 2 lager över och under träkärnan, men sen träkärnan i sig har trä, gummi, stående metall, gummi, trä. Och det gör att skidan, om det fladdrar och går fort, så är den väldigt lätt att sikta mot en port till exempel. Man kommer väldigt exakt och det kommer från världscupen. Så den kommer inte vara nervös och diffus att starta en sväng på. Så den går väldigt tryggt utan att göra dem stenhårda och supersvåra som då riktiga tävlingsskidor är. Så att kundnyttan med det här är att det är en supercruiser som är lättåkt, men det finns med täckjacka på kroppen så behöver man inget värre. Då måste du ha fartdräkt om det ska gå. Alltså det är oerhört, så det är en klassisk skida som har blivit lätt uppdaterad kan man säga. Ja men härligt. Du har besvarat alla frågor som dök upp i mitt huvud under den här intervjun, så tack så jättemycket. Tack själv.